Föreställningsinspiration har hämtats från Flickan med svavelstickorna och Alice i Underlandet och sen Det verkliga livet med barn som faktiskt försvinner i verkligheten. Och på det temat så tänkte jag göra en föreställning som ändå har en magisk karaktär och som också man får stämningar där man kan känna att vara och tänka och bara uppleva vad kan ha hänt med henne, så att säga. Och då blandade jag in lite nycirkus för att förhöja bilden. Men det är ändå dansen som är det huvudsakliga. Vad ska publiken komma i för stämning? Jag tror man ska komma i en... Ja, det kan inte jag bestämma, men jag önskar att man kan känna både glädje, lite sorg och också undran, och att man tänker lite vidare på vart tog hon vägen, för det vet man faktiskt inte. Och vart kom hon ifrån? Och så, flickan som försvann.